Var är vombaterna? Snart stod kusinerna på gårdsplanen, redo att gå på vombatjakt. Georg bar på ett fisknät, Alex en chokladkaka, Julia ett rep och Humlan en krocketklubba. Vad har du tänkt göra med repet? Frågade Georg Julia. Kasta lasso? Julia såg surt på honom. Leda hem vombaterna en efter en, i koppel om det går. Men du tänker visst åka ut och fiska? Nej, George har en bra idé, sa Alex. Jag lockar med choklad så kastar George nätet över dem. Just det, sa Georg och log tacksamt mot Alex. Lycka till med det. Hoppas ni får tag i dem innan Humlan klipper till dem med krocketklubban, sa Julia. Sen har vi nog inga vombater mer. Humlan såg förolämpad ut. Jag tänkte bara hota dem, sa hon. Frida rynkade pannan och blundade. Jag måste gå och förstärka fållorna ännu mer, sa hon och hämtade plåtsax och plåt i verktygsbordet. Plåt hade hon gott om sedan den tiden hon var konstnär och gjorde plåtskulpturer. Kusinerna gick iväg med kattrackan i hälarna. Stackars Frida, ingenting går som hon har tänkt sig, sa Georg. Alla hennes pengar har gått åt för att få hit vombaterna. Och nu undrar jag om det någonsin blir någon vombatpark. För även om vi får tag i dem, hur ska vi kunna låsa in dem igen? Ja, och även om vi kan det, hur skulle vi kunna locka fram dem om dagarna om de bara vill vara uppe på nätterna? Kan man ha en djurpark där folk bara får komma om natten? Men nu får ni väl ge er, sa Humlan. Först och främst ska vi hitta dem. De är nog inte långt borta. Aj! Just när hon sa detta kom någonting utrusande ur ett busksnår och buffade henne i baken. Det var Pelle som attackerade henne med nedböjt huvud.